Jaha, då säger vi god dag och varmt välkomna till Biskopsudden, södra Djurgården och den andra upplagan utav Adidas premiär halvan, den andra deltävlingen i touren, den här som är ny och körs, nämligen Adidas Adizero Running Tour. Anders Salkai, vad säger du? Finväder idag och det verkar vara löpare på gott humör här ute. Vad säger du om dagen? Nej, men det känns som det är kanonstämning. Det är ju, går inte att ha bättre väder. Det kan ju bli lite varmt för löparna idag för att man kommer ju från en kylig period träningsmässigt om man tränar här hemma i Sverige och så slår det om till sommarväder nästan. Men vi ska inte klaga, det kommer att vara publik ute och det känns som att stämningen är på topp. Så att det ska bli kul. Kan du berätta lite grann om det här konceptet som vi alldeles nyss vidrörde då, det här Adidas Adizero Running Tour. Vad är det? Det är ju en tour som Adidas och Stockholm Marathon-gruppen har skapat för att, ska man säga, främja svensk elitlöpning och försöka göra, vad ska jag säga, de här loppen attraktiva, och prispengarna kommer att bidra till att man får lite stöttning i sin elitsatsning. Och så jag tycker att det är ett väldigt lovvärt koncept, och det visar ju också nu att det är många elitlöpare som kommer hit till Adidas premiärhalvan. Ja, du nämner det, elitlöparna, och det är de vi ska följa lite extra i sändningen här idag. Starten går ju nu om bara några minuter, klockan 12, klockan 11.51 just nu. Vad har du för favoriter i dagens lopp? Alltså jag tror på här sidan på Diego Estrada. Sen har han ju en utmanare, ja det finns många utmanare, men han visade ju i första loppet i touren Adidas premiärmilen med att han är verkligen stark, och han har ju OS-meriter och så vidare, så att det känns som han är favorit på här sidan. Och på damsidan känns det lite mer öppet, men Linn Bengtsson är väl en av favoriterna som gjort en fantastisk resa men förbättrat sig från 2.48 på Stockholm, Adidas Stockholm Marathon förra året till 2.36 i år. Men utmanas av Malin Starfelt, och Hanna Lindholm har jag inte sett här än, men om hon kommer så kommer hon definitivt bli en utmanare också. Du nämnde Linn Bengtsson, spårvägen där, som inte är släkt med sin tränare Janne Bengtsson. Men det är ju en mångårig grabb i gamet. Han tränar bland annat Diego Estrada som du nämnde också på herrsidan där. Vad finns att säga om den är mexikan-amerikan egentligen? Nej, man har hittat hit till Sverige via sin flickvän Caroline Högard, också en framstående löpare. Så de träffades borta i Flagstaff, som jag förstått det, på universitetsstudier. Och sen har ju Diego då kommit med, och det som känns kul det är ju att han är med och tränar med det svenska gänget. Han kör mycket Så det känns som att han är med och bidrar till svensk löpning, och det känns väldigt kul och positivt, även om han nu är amerikansk medborgare och siktar att springa OS just i för USA. Du nämner flickvännen Caroline där. Hon är ute, hon kommer att vara funktionär här, men hon har hållit sig i närheten av vår studio här, för hon ska eventuellt komma hit senare och ge lite expertis och sin syn på loppet, och kanske lite inblick i Diegos träningsvardag och sådär också. Men det är senare under sändningen det. Anders, ser att du har en nummerlapp på dig själv. Ja, jag ska bege mig till starten. Jag ska springa tillsammans med bara försöka pacea lite och njuta av stämningen. Så jag kommer förhoppningsvis inte springa allt vad jag kan, men jag tycker det är kul att ta del av eventet, och det känns verkligen kul också att det har växt upp så mycket. Du, till sist då, banan idag, vad kan du säga om det? Man startar här vid Biskopsudden, och nu ser ni nu i bild här också då, ni som tittar, att starten är där vi är just nu, och målet också Biskopsudden. Men sen, Anders, vad har du att säga om de här kilometerna? Nej, men det är en väldigt vacker bana här ute på Djurgården, men den är också väldigt utmanande, så att det är inte den mest snabblöpta halvmaratonbanan, utan man får nog se det som att den är halvtuff. Den startar ju med en lite uppför och sen så ber man sig runt, och det är ju en varvbana, så man kommer ju tillbaks. Först en liten slinga och sen är det två varv, och det är några hyfsat utmanande backar och sen lite grusunderlag, så att, men överlag väldigt fin och positiv. Och vi kommer att få mellantider vid 5, 10, 15 och 20 kilometer då, strax 20 kilometer då innan målet då. Klockan tickar ner, snart bara 5 minuter kvar, Anders. Ja, kanske bäst att du ber dig. Ja, jag börjar bli lite stressad, men nu ska jag ut och springa. Tack och lycka till. Tack så mycket. Kör hårt. Tack. Hej. Anders Salkai, som själv är för detta storlöpare, har en seger. Han var den senaste svensken som vann Stockholm Marathon 2001 var det. Anders Salkai, som är i allra högsta grad involverad i
den här touren och arrangemanget kring just premiärhalvan som gick igenom banan här alldeles nyss, Anders Salkai alltså. Och vi pratade favoriter på damsidan. Vi vet ju inte med säkerhet om Hanna Lindholm kommer till start, högbylöparen ifrån norra Öland, men kommer hon till start så är hon ju absolut en av favoriterna som bör kunna vara med idag. Och Malin Starfelt har vi också nämnt, Run Academy, 36-åriga Starfelt, Linn Bengtsson, spårvägen också, som inte är släkt med Janne Bengtsson, det ska vi bara ha klart för oss då. Och Johanna Bäcklund, också en duktig löpare som vi tror ska kunna ha med slutstriden att göra i damloppet. Men som sagt, Salkai tonade nog ner det där lite grann, för många har nog pratat inför loppet om just Diego Estrada. Intressant historia som sagt, född i Mexiko, sprang OS 2012 i London för Mexiko. Nu är han amerikan och tävlar för just USA då, och är här i Sverige via flickvännen Caroline Högard som förhoppningsvis kommer och förgyller vår studiosändning här lite senare under dagen då. Och som sagt, det är andra gången man gör det här loppet, och förra året segrade är inte på plats. Det var Ebba Turuchala då, Keep Up RC. Och han vann ju överlägset då. 1.06.52 var sluttiden för segraren i herrklassen förra året. Och Hanna Lindholm, hon vann damklassen, och förhoppningsvis får vi se henne på start även i år här. Hon vann på 1.14.47 då, det var ren utklassning kan man säga förra året. Tvåan Liselott Hellsten, spårvägen, var över 6 minuter efter segrande Hanna Lindholm då. Och om vi tittar ut här lite grann bakåt så ser ni i alla fall att det är finväder. Och det kommer att vara kanske lite utmanande eventuellt med vädret och värmen för löparna den riktigt. Första riktigt varma dagen här i Stockholm den här sommaren, eller våren som vi har nu. Så att det kommer att erbjudas vätska ut efter spåret och sådär. Eller efter banan ska jag säga. Kommer direkt från skidsäsong, spåret. Men så är det. Cirka 3500 löpare kommer till start. Det är en ökning från förra året. Det var runt 3 blankt då som var med. Banan mäter 1098 meter, och ni ser ju på bilderna här att det börjar att dra ihop sig inför den här starten som går här klockan 12, och de favoriter som vi har nämnt, det är ju de som kommer att ta mest plats i vår sändning, vad vi tror i alla fall. Ska vi se det att SM går ju just nu på 10 km i Ystad, vilket gör att en del löpare som kanske hade varit här annars nu är på SM i Ystad istället. Men många duktiga här också, vilket vi tycker är väldigt kul. Just den här touren som vi pratade om då, det är ju premiärmilen har ju gått då i mars här, och sen är det ju premiärhalvan som körs nu då. Och sen är det La Grand Final med Stockholm Marathon. Men sen avslutas den med Ramble Stockholm Halvmarathon den 9 september. Och det är den fjärde avslutande tävlingen i den här Adidas Adizero Running Tour 2023. Och det är ju så att man tävlar i den här touren, men man kan också vara med separat, alltså man kan alltså springa separata lopp och konkurrera på precis samma villkor som tourlöparna då, både gäller prispengar och placeringar då givetvis i de enskilda loppen, men sen är det ju en slutsumma till den som vinner hela touren, och då är det 40 000 kronor till segraren, 25 000 till tvåan, 15 000 till trean då, och det här är ju samma pengar i både dam- och herrklassen då. Och just idag då i premiärhalvan så är det 10 000 kronor till segraren i respektive klass, 6 till tvåan och 4 till trean. Och sen är det ju betydligt högre idag i Stockholm Marathon som kommer senare under året här. Då ska vi se. Vi ska alldeles strax gå ner till starten och släppa iväg de här löparna. Vi jobbar på att få in bild ifrån starten. Som hålls här en bit bort, den ser inte ni riktigt, men ungefär i den riktningen då så går starten. Och då är det som Salkai sa, man springer en liten sträcka först och sen varvar man alltså efter ett varv. Så det är 2 varv totalt på den här banan då. Så vi kommer upp i ett halvmaraton senare. Men det börjar dra ihop sig nu. Och bara sekunder kvar till starten.
Och där, mina damer och herrar, så går starten för den andra upplagan utav premiärhalvan. Vi är igång och vi beklagar det att vi inte ser bilderna riktigt här, men vi kommer att få in det senare under loppet, var så säkra på det. Men de är igång i alla fall, klockan har startat och vi kommer att få dem in i bild under senare delen av det här loppet. Som sagt, fyra stycken mellantider då, 5, 10, 15 och 20 kilometer strax innan mål. Så att det är vad vi har att erbjuda när vi redovisar tider ute efter banan. Och som sagt, de startar här på Biskopsudden då. Sen tar man sig bort emot Blockhusudden upp längs Djurgårdsbrunnkanalen då, ska vi säga, upp mot Kaknästornet och sen in på själva Östermalm då, in på en liten del på Strandvägen där och sen in på Djurgården igen förbi Skansen. Och nu är vi igång. Vi ser att det är ett samlat fält här i täten. Det är lite svårt att se just nu vad det är för nummer på de här löparna. Men vi vet ju att favoriterna givetvis borde vara med där. ...53 där som springer i mitten. Det är ju ingen mindre än Kristoffer Lås då, som ju anför just nu. Det är väldigt små siffror på de här nummerlapparna, ska vi säga. Så att vi gör det vi kan för att redovisa dem. Men Lås är med där i alla fall, absolut. Och det är ju en intressant löpare som vi på förhand har tippat kunna vara med lite grann i en slutstrid här. Och det är 1, 2, 3, 4, 5, 6 löpare i tät just nu. Är de 7 möjligen när det vänder runt här? Ja, konstatera kan vi i alla fall göra att det har spruckit upp redan nu och att det är en tätklunga på ett antal löpare här med bland annat Kristoffer Lås då, 31-åringen Keep Up RC. Har ett säsongsbästa på 1:05:12 ifrån Berlins halvmaraton. Och han var 8 i premiärmilen tidigare här i våras. Och kan vara med matchen på pallen, det tror vi absolut. Är just nu 2 i bild då. Sen är det ju med där, Diego Estrada, givetvis. Och som skaffar sig en liten lucka, visst är det så. Det är 1, 2, 3, 4 meter någonting. Så ni ser ju klockan rulla ner i bild också. Så att vi har ett hum om hur de ligger till, de här löparna. Men visst är det så att han sätter fart ifrån start. Diego. Och då är det en liten lucka direkt. Ja, frågan är om man redan nu då väljer att sätta så hög fart så att ingen annan kan matcha honom. Det har vuxit några meter till bak, så att ja, nej, spännande det här. Redan efter knappa 4 minuters löpning så är det en lucka bak. Samtidigt som de som inte är med i den absoluta eliten startar här bakom. Det startas ju omgångar då, ska vi säga. Så att det startas klasser här på startgärdet fortfarande. Men i bild, och de vi ska följa och de vi ska lägga fokus på, det är ju givetvis eliten, de som är ute just nu. Där vi har en ensam löpare som har några meter redan nu. Titta på klockan lite grann.
Ja, ut då på lite asfalt som är underlaget just nu, och luckan den växer. Och frågan är då om han redan nu säger tack och hej, om han menar allvar med det här, eller om det är så att flera av de andra löparna kan svara här, vill svara, har förmåga att svara. Det är frågor som vi ställer oss just nu när en ensam löpare som det här simmar ur bild lite grann trycker på rejält. Och den är Estrada som vi pratade om tidigare, ska vi förhoppningsvis få ännu mer lite inside information kring. Flickvännen Caroline är ju funktionär här, men inte så långt ifrån starten, och hon fixade den platsen just för att hon skulle kunna komma till oss i sändningen och snacka lite senare här under loppet. Det blir spännande. Han har ju sprungit OS för Mexiko, alltså 2012 i London, Diego Estrada. Men som sagt, är och huserar mycket här i Sverige just nu. Han vann ju premiärmilen, den som gick tidigare här i år och som det var livesändning ifrån också. Men han är amerikansk medborgare nu då, och har gjort 1:00:51 som bäst på halvmaraton i Houston, Texas 2015. Så att det är ett tag sedan sin bästa halvmaratid då. Och han har ju Janne Bengtsson, tränaren från Växjö, som flyttade upp till Lidingö redan under 70-80-talet någon gång där, och sen är en av de mer långvariga tränarna i friidrottsbranschen då, har bland annat Kalle Berglund som adept. Och Diego Estrada. Och ja, 27:30 har han gjort på 10 000 meter 2015 också. Det var ett bra år då, 15, för Diego Estrada, som av många har sagt vara stor favorit inför det här loppet då. Och han har ju både kapaciteten för sträckan och en bra kvalitet på själva avslutningen. Så att det ska nog mycket till om någon rår på honom nu. Och nu är det ju en lucka också. Som sagt, han vann ju premiärmilen tidigare. Och har ändrat om i träningen lite grann, har vi hört från de som är nära honom och har gjort den här nya satsningen nu som nybliven amerikan då, och har ändrat om lite grann. Just vad det är som har ändrats i Estradas träning, det är väl något som vi får ställa till Caroline, flickvännen. Och där bakom, det som vi eventuellt kan skymta, det är ju att det är fortsatt samma löpare i den där klungan, men det har ju växt. Det har ju absolut växt just nu. Och här bakom mig, jag vet inte hur mycket ni hör utav det, men här där vi är placerade vid målet och inte så långt ifrån starten, så pågår det ju starter fortfarande, därav att ni hör kanske arenaspiken i bakgrunden här. Men så är det i alla fall, det pågår fortfarande startprocedur här. Samtidigt som eliten, täten, har varit ute i snart 10 minuter utav den här halvmorgon. Och det är 10 minuter som har gjort att det har spruckit upp redan nu. Och som sagt, vi kommer att få dem till mellantider vad det lider. Vi har mellantider vid 5, 10, 15 och 20 kilometer.
Vi ser lite fina vyer här ut efter den fina banan som väl visar sig från en ännu bättre sida idag i det väder som det bjuds på. Drygt 10 minuter, 10,5 minut just nu i täten då. Och 2 varv ska avverkas på den här banan. Så att ja, det här blir nog eventuellt kanske spännande. Mer spännande om placeringarna där bakom än vad det faktiskt blir för segerstriden. Men det är en lång sträcka som ska avverkas också, så att vi ska inte ta ut någonting i förskott. Det är alltså ett halvmaraton, en distans där världsrekordet för herrar är på 58.01, satt av Geoffrey Kangworor från Kenya i Köpenhamn den 15 september 2019. Och för damerna, för kvinnorna, är det 1.05.50, satt av Mary Jepkosgei från Kenya i Förenade Arabemiraten i februari 2011. Det är alltså världsrekordtiderna på det här halvmaratonet. Men jag hörde ju Salkai, Anders här, som själv har vunnit Stockholm Marathon en gång i tiden, 2001, den senaste svenska segraren, ska vi säga. Han sa ju att det här är ingen överdrivet snabb bana, så att vi får se var vi landar tidsmässigt på dagens lopp. Vi vet ju att förra året så vann ju Ebba Tulluchala Keep Up RC överlägset då på 1.06.52 för herrarna. Och Hanna Lindholm Högby vann med en solmarginal på damsidan också, över 6 minuter då. 1.14.47 var tiden för henne då. Och här ser ni hur det ser ut lite längre bak i fältet. Det pinnas på för flertalet löpare. Det är svårt att se numren på dem här, men vi ser att de pinnar på i bra takt nu ute på asfalten då. Så viks det runt här då. Och han är ensam majestät just nu. Så ser det ut just nu i täten. En ensam löpare i tät. Och det är som sagt ohyggligt svårt att se numret. Jag böjer mig fram här för att lyckas identifiera, och vi står det väl en femma och en etta. Visst är det väl så, och då är det väl som vi har varit inne på. Amerikanen Diego Estrada som är i topp just nu, men det är som sagt, ni får ha visst överseende med det. Det är lite svårt i motljuset att se siffrorna på de nummerlapparna som de har, men har vi lyckats identifiera en femma och en etta. Så är det. Och kvarten har avverkats alldeles strax. Om inte så där värst lång tid så kommer vi att få en tidspassering om tekniken fungerar. En tidsuppgift på hur det går där ute vid 5 kilometer. Det är ju, borde ju vara snart. Ja, nu ser ni att underlaget är ändrat. Det är grus just nu. Hårt grus. Och det kommer ju vara en del runt den här banan. Men som sagt, underlaget är varierat under dagens lopp. Och sen får vi anledning att återkomma till damklassen givetvis. För att se hur det går där. Jag tittar på klockan, gör han också. Men ser ju till synes
tämligen oberörd ut efter den här öppningen han har gjort. Där passerar han 5 kilometer, ser ni på portalen. Ska se om vi kan få upp någon tid på 5 kilometers passeringen där. Jo då, Diego Estrada har passerat och han gör det på 15 minuter och 5 sekunder vid den första mellantiden 5 kilometer. Ja, 15.05 alltså efter de första 5 kilometerna och han är i ledning och det ska bli intressant att se hur lång luckan, eller hur stor luckan har blivit ner till övriga fältet. Vi vet att det var en klunga på en 5 löpare och de passerar här. Det är en grupp på bara 4 löpare nu, det kan vi konstatera. 36 sekunder senare passerar de och de håller ihop de här 4 löparna. Det är Kristoffer Lås från Keep Up RC, Martin Nilsson IFK Umeå, Axel Djurberg från Hässelby och Olle Wallereng från Spårvägen. Ja, spännande. De håller alltså ihop och är 36 sekunder efter ledande Diego Estrada. Intressant start på Axel Djurberg. Han är 23 år då och han var ju 3:a i premiärmilen ska vi säga tidigare. Varit sub 30 för första gången i Drammen, Norge. Kanske mer känt för längdskidor och världskuppen som brukar gå där. Stadssprinten i Drammen. Men den här gången var det en 10 kilometer då. Så sub 30 för första gången då i början av april på Axel Djurberg. Och verkar enligt uppgift då, gå bra i träningen. Och har ju tagit stora kliv framåt de senaste åren, eller för senaste tiden ska vi säga, Djurberg från Hässelby. Kan hon vara med i fighten om pallplatserna idag. Men frågan är om det verkligen gynnar honom det här att loppet har inlett så starkt utav Estrada. Vad vet jag. Man kanske inte har sprängt sig riktigt än i klungande bakom. Men en intressant öppning absolut av Diego Estrada. Sen ska vi säga 36 sekunder. Det är ju 36 sekunder och banan är lång också. Så att börjar han krokna och de andra får vittringar bakom då kan det ju gå snabbt de 36 sekunderna. Om vi tittar ner här då ska vi se att det har passerat fler löpare där. Martin Svanborg gör det som 6:an, Bromma IF, klubbtillhörigheten. Noah ifrån Salomon, Sverige. Noah Brautigam som 7:a. Niklas Norman, Drift Running Club, passerar som 8:a. 9:a, Filip Seveläng ifrån Fredrikshov. Och sen är det Adelängd Sevdu ifrån Keep Up RC som passerar som 10:e. 10:e löpare och han är den första som inte ingår i Adidas-touren då, Sevdu som passerar som 10:e löpare. Men dessförinnan, de 9 första, de 9 främsta vid 5 kilometer, de ingår ju i den här touren som består av 4 tävlingar. Premiärmilen, premiärhalvan, Adidas, Stockholm Marathon senare under sommaren och sen sist avslutas också med ett halvmaraton senare under året, nämligen Ramel Stockholm halvmaraton den 9:e. September. Man ser nu farten. Det är en emotionerande joggare där bakom som Estrada till synes ser ut att flyga ifrån. Så ni ser att han håller ett bra tempo. Och här är väl övergången vid kanalen ser det väl ut som på bilden här. Och här har ni Diego. Diego Estrada i bild som pinnar på bra. Och nu ser de inte honom längre utan han springer ensam. Här då kommer han placera där vi hade den statiska kameran. Fin bild här när han löper upp. Det är väl Djurgårds Brunntrakten. Ja, då viker han upp här mot tornet, Kaknästornet. Ska han ju upp mot här senare, in på Gärdet. Nästan förbi TV-huset då. Och sen in på Strandvägen och vika ner sen. Diego Estrada som torkar bort lite svett i värmen här med linnet. Ja, att det skulle gå så här snabbt, det var nog ingenting som någon hade tippat på. Vi hade ju däremot trott på förhand att vi skulle ha
En löpare som kommer från Burundi med på start, nämligen Oscar Nyonsima, 21-åringen som har säsongsbästa i halvmaraton från Haag, Nederländerna i år, 1:03:10, och var trea på Lidingöloppet 2021. Har tävlat en del i Sverige, Nyonsima, men är från Burundi alltså. Han var en av de som vi pratade om, eller som vi i alla fall hade tippat på förhand skulle kunna vara med och ha någonting med slutstriden att göra. Dock inte sett till honom alls i startlistan, vilket gör att han troligen inte har kommit till start då. Till start har de kommit och de har passerat 5 km, de främsta. Och just nu så har det passerat många löpare där. Nummer 16, det är ju en längdskidbekanting. Mattias Argård från IFK Mora, han är också med i Adidas Tour. Sprang ju också premiärmilen, ska vi säga, Mattias Argård från Mora. Sen är det spridda skurar vad gäller klubbtillhörigheten. Vi har folk från bandymäckat, Edsbyn också. Fredrik Broman, 19:e plats just nu vid 5 km. Sen har vi från Ludvika FFI, det är Dalarna det. Marcus Munkhammar. Bland annat. Men det här är ju löpare som inte kommer att ha någonting med slutstriden att göra, utan de är lite för långt efter. Från ettan Estrada ner till 15:e löpare skiljer det 3 minuter och 34 sekunder vid passeringen 5 km. Men så ser det ut just nu i alla fall. Och här har vi täten för damer. Just nu i bild. Fångar vi upp Estrada med kameran också. Vi får ju komma tillbaka till täten för damerna alldeles strax. Men vi följer Estrada just nu. Här har ni honom, hejas på ute efter banan av funktionärer. Passerar då infarten till museiparken här. Och i täten så är det Hanna Lindholm som ser här i den neongröna skruden. Har följe med en annan löpare. Som hon där passerar. Ja, Hanna Lindholm alltså. Böjer mig fram för att försöka se om vi ser någon annan damlöpare där bakom. Så är nog inte fallet. Utan Hanna Lindholm har skaffat sig en bra lucka då. Redan ifrån start. Och då är det alltså en herr tätlöpare och en damlöpare i täten. Som båda har ett rejält avstånd ner till övriga konkurrenter då. Och Hanna Lindholm, ja. Högby, IF, Öland nämnde vi tidigare. Vann Stockholm halvmaraton förra året, gjorde hon på 1:14:26, och har ju varit med på EM och VM i maraton också. Vunnit sig i milen. Hon har varit 24 på halvmaran i Eugene på VM förra året, bästa svenska, så att ja, det finns kapacitet i den kroppen, 43-åriga Hanna Lindholm. Men det här är inte Lindholm, det här är Estrada, Diego i förnamn, som är i bild just nu och tittar på klockan. Viker då där. Och får lite mäl ut. Har inte noterat om Estrada har fått i sig någon vätska under loppet. I så fall har jag missat det. Det borde han ju givetvis få. Estrada som är OS-löpare. Vann premiärmilen tidigare. Och leder ju alltså då touren. Här, Hanna Lindholm. Hon som leder damklassen just nu. Vi nämnde lite av hennes meriter tidigare då.
Och hon har faktiskt den näst snabbaste svenska tiden på maraton efter Isabella Andersson. Den kom 2019 på Hamburg maraton 2:29:35. Det är alltså den näst snabbaste tiden då för damer i Sverige. För Hanna Lindholm i den neongröna dräkten här. Och här är Diego Estrada. Här är Estrada, passerar busshållsplatsen. Det där ser väl ut att vara Bärvaldhallen upp mot Sveriges Television, om jag inte helt ute och cyklar. Det ser väl ut att vara korsningen mot Oxenstiernsgatan som han passerar. Och visst är det väl så. Och då viker det ner för Diego Estrada. Jo, visst är det så. Det där var Oxenstiernsgatans korsning med Strandvägen. Och här lutar det ju ganska så mycket med för Diego Estrada som tar ut steget lite grann i nedförsbacken här. Och då är han ju på väg ner mot den klassiska delen av Strandvägen just vid vattnet. Och sen ska han ju vika ner då mot Rosendalsvägen och Djurgården igen. Här ser vi, här börjar det fyllas på med lite publik som... Diego passerar på vägen fram då. Ner mot Djurgården ska han är alldeles strax. Diego Estrada som tittas på och hejas på utav publiken ut efter banan, ser ni. Och i gula västarna med Adidas-loggan på, då är det funktionärer. Fångar vi upp Estrada. I kanske den finaste dagen, jag säger kanske, men mycket pekar ju på att det kanske är den finaste dagen hittills det här året vädermässigt. I alla fall på vår sommarsäsongen hittills. Och det är en del folk ute i Stockholm City, kul, en sån här fin dag. För att se på, kanske framförallt den här mannen, Diego Estrada, mexikan-amerikanen. Som vi nog får eventuellt ställa oss in på att prata engelska. Kanske spanska med. För vi vill ju väldigt gärna ha honom till sändningen om det skulle vara så. Att han nu tar hem det här. Vilket det väl ser ut som att mycket talar för. Här, damledarinnan Hanna. Hon är i ledning, Hanna Lindholm. Nummer 13 har hon på bröstet. Och hon... har inte vilat sig i form inför den här tävlingen, utan hon sprang faktiskt Boston Marathon i måndags. Så sent som i måndags sprang hon Boston Marathon, som har ju ett maraton i kroppen från den här veckan. Starkt att komma till start idag här, och hon var ju stor favorit innan, och här ser ni att hon är ja, ungefär där Estrada var för ett tag sedan här. Hanna Lindholm, alltså Högby. Hon hade 1:15 på första halvan, Boston Marathon. En lite långsammare andra halva då. Och hon vann ju förra året här, ska vi säga. Och här, Diego Estrada. Spännande! Så Lindholm avverkar herrlöpare efter herrlöpare. Hon har haft följe med någon löpare. Först var det en vitklädd som hon la bakom sig. Så går hon ut för att eventuellt avancera även här. Och längs banan idag så finns alltså fyra stycken vätskestationer. Då. En här vid start och varvning då, vid Biskopsudden. Sen är det en nästan borta vid Blockhusudden då, efter en 4 kilometer, 13 kilometer då på andra varvet. Sen är det en vid, ungefär vid Kaknästornet då, när man passerar inne på Gärdet då, vid 7-16 kilometer. Och sen en ungefär där Estrada torde vara alldeles strax då vid 19:10. Och vid 10 kilometer då kommer vi att få en passering på den väldige
mexikan-amerikan. Och här kommer han nu. Det börjar stiga lite grann för Estrada som ju har en betryggande ledning. Den var ju 36 sekunder eller senast vi klockade av honom vid 5 kilometer ska jag säga. Då var det 36 sekunder. 36 sekunder ner till jagande klungan då från Estrada som vi ska knäppa klockan på honom alldeles strax vid 10 kilometer också för att se hur han ligger till, om man har utökat eller hur det ser ut. Mycket intressant i alla fall. Första 10 för honom. Här ser ni Hanna Lindholm i ledning ner för Strandvägen strax efter korsningen med Oxenstiernsgatan. Och det lutar ju med här. Och det är ju Lindholm som är skymd där bakom. Men där ser ni han är i neongrön dress. Får de lite tv-tid här, grabbarna också. Det är ju en klassisk taktik för att få lite tv-tid. Häng med, damsegraren. Damledarinnan, så är det även i Vasaloppet. Och vi har haft Diego Estrada förbi 10 kilometer också. Vi har klockat av honom på en tid av 30 minuter och 14 sekunder. 30-14 har han gjort då på första 10 kilometerna. Ja, här ser ni honom. Just passerat 10 kilometer. Och vad är differensen ner till övriga? Jora gott folk. Han har utökat Diego Estrada. Just nu är det 1 minut 40 sekunder ner till jagande klungan där de fortfarande är 4 löpare. De är 4 stycken som är tillsammans och det är samma 4. Det är Martin Nilsson Umeå, Kristoffer Lås, Keep Up RC, Axel Djurberg Hässelby och Olle Walleräng från Spårvägen. Och alla de är alltså tillsammans i en klunga på 4 löpare. 1 minut och 40 sekunder efter ledande Diego Estrada. Fortsätter passera. Placering 7 och, eller förlåt, placering 6, 7, 8 också. Där håller i alla fall Noah Brautigam sällskap med Martin Svanborg. Salomon respektive Bromma då på placering 6 och 7. Sen är det en liten bit ner till Niklas Norman från Drift Running Club på en 8:e plats. Samtliga som har passerat då Adidas Tour-löpare. Och här har ni ju Lindholm då. Och hon har ju ännu inte passerat vid 10 kilometer. Men vid 5 kilometer så hade hon en lucka på 28 sekunder ner till Johanna Bäcklund från Run Academy IF. Och på tredje plats Malin Starfelt, Run Academy även hon, och Mikaela Arfedsson ifrån Spårvägen 4. Sen FK Studenternas Veronica Brasch, förlåt, uttalet stakar mig lite grann där. Brochanska, Veronica Brochanska ifrån FK Studenterna på en 5:e plats. Liselott Hellsten är 6:a vid den placeringen. Julia Rasmusson, Roslagen 7:a. Annika Andersson, Keep Up RC 8:a. Rebecca Axelsson 9:a och 10:a. Pernilla Karman, Terrible Tuesdays är klubbtillhörigheten för henne då, och det är topp 10 vid 5 kilometer i damklassen där Hanna Lindholm är i ledning. Och här kommer han.
Diego Estrada. Och jag vänder mig om här bakom för att nu hör jag att det händer grejer ute på start- och målområdet här. Det är nämligen så att han är på väg in här och han passerar ju här där starten gick alldeles nyss. Ensamt majestät här. Han hade ju en betryggande ledning nu efter 10 kilometer, 1 minut 40 sekunder. Och här kommer han då in mot området. Och ja, nu kan jag se honom med egna ögon här också. Han har motorcykeln först. Och det jublas och det hejas för Estrada. Och han har bra klipp i seget nu. Ut på andra varvet. Den sista delen, den andra delen, den delen som sållar angarna från vetet i den här tävlingen. Och nu är han i en bra ledning. Diego Estrada, USA. Ut på andra varvet. Titta på klockan, undrar var han ligger och undrar var han tycker att han ligger jämfört med den tiden han har satt upp. Motionärerna får ju hjälp med det där i dagens lopp. Så är det ju. Med farthållare, olika tider, sluttider som erbjuds då. Och här ser ni kämparna i motionsklasserna här bakom. Och ni ser skillnaden på klipp i steget mot den här mannen Estrada, och konstigt vore det annars. Och det syns som sagt att det varierar lite med underlaget. Här är det ju lite mer rullande grus. Och här är vi tillsammans med den mannen som ser ut att gå mot slutsegen. Och här, den som leder i damklassen, det här är Hanna Lindholm, Högby. Som är på väg in mot området. Och här ser vi också den jagande kvartetten, trodde jag, men det är en trio nu. Det är en trio nu, det kan jag se med egna ögon här bakom. Då är de bara tre stycken just nu i den jagande klungan bakom Estrada. Det är något som ni inte ser i bild, men något som jag kan försöka redovisa ändå. Ja, det var väldigt, väldigt svårt att se vilka det var. De var ju som sagt fyra stycken med Martin Nilsson, Kristoffer Lås, Axel Djurberg och Olle Wallereng som höll ihop då vid 10 kilometer, men mig veteligen och vad jag såg här nu vid en liten reservation för att det gick snabbt, så ja, då var de tre stycken löpare istället för fyra. Och vi ska ha ledarinnan i damklassen, Hanna Lindholm, in mot varvningsområdet här alldeles strax också. Och vid 10 kilometer för damerna då, då är det en ledning på 52 sekunder för Hanna Lindholm som är på väg in mot området här om ett litet tag. Här löparna, de snabba, fortsätter att varva här. Men som sagt, Lindholm i ledning vid 10 kilometer med 52 sekunder. Då hade hon ju utökat då från 5 kilometer där hon hade 28. Så att en 24 sekunder har hon utökat med fram till 10 kilometer då. Johanna Bäcklund tvåa, Mikaela Arfetsson på en tredje plats, Malin Starfelt fyra, Julia Rasmusson på en femte plats där. Och det är 52 sekunder siffran ner till Bäcklund då på andra platsen vid 10 kilometer och 58 ner till Mikaela Arfetsson ifrån spårvägen på en tredje. Så sen är det lite längre avstånd. Men ledaren gör den här tjejen i neongrönt här, tvåa i bild nu. Hanna Lindholm, Högby. Mm.
Nu får han springa lite zigzag här, för nu när han är ute på andra varvet så ser ni ju att han varvar ju löpare i de olika klasserna. Så nu får han se upp här. Nu får de se upp. För här kommer troligtvis dagens segrare, Diego Estrada, USA. Och det var ju ingenting som man behövde tampas med under det första varvet. Utan då hade han ju en Eriksgata hela vägen. Men nu då? Nu är han ju tillsammans med många motionärer. Och var har vi Hanna Lindholm? Här har vi henne. Pinnar på i bra tempo. Hon passerade ju 10 kilometer, nämnde vi, som ledare innan. 52 sekunder hade hon ner till Johanna Bäcklund då. Hennes tid är 35.40 där. Ja, nu hör vi att hon är på väg in här mot varvningen. Och vi kan ju se det på bilderna också. Här passerar hon ju det som var startområdet alldeles nyss. Hanna Lindholm ifrån Högby, en av de mer rutinerade i det här fältet. Får man ju säga. 43 år. Totalt 9 SM-tecken har det varit för henne under karriären. 2 stycken SM-guld har hon i bagaget. Hanna Lindholm, Högby, som nu är på väg in mot varvningen här, ut på sitt andra varvskon. Samtidigt som vi fångar upp Estrada. Och det är ju en tydlig skillnad här. Det är inte så svårt att veta vem utav de här vi fokuserar på och vem vi har i ledningen utav det här loppet. Utan det är ju mannen längst ut till höger i spåret nu. Han ligger i ytterfil i omkörningsfilen hela tiden. Här utanför vår lilla riggade anläggning så ser vi att Hanna Lindholm ifrån Högby passerar då efter det första varvet. Ni ser inte det bild riktigt, men hon passerade just nu i alla fall. Som första dam i det här loppet. Och här, Diego Estrada i bild. Då såg vi att det där var 2 löpare som också var snabba. Det där var intressant. Nu var det svårt att se däremot för mig. Men det där var intressant. För det där kändes verkligen som att det var några löpare som vi borde ha lite koll på. Var det Monne? Axel Djurberg. Var det inte Hässelbylinnet? Om jag inte helt ute och cyklar. Ja, men då var det ju Axel Djurberg, en av de där 2 löparna. Och en ytterligare en annan då. Och har det då gått från 3 löpare till 2. Ja, det är frågor vi ställer oss nu som vi kommer att ha svar på alldeles strax när de passerar vid 15 kilometer och då har de gjort det efter lilla Sjötullsbron upp längs Djurgårdsbrunnskanalen då, det som var runt 5 kilometer då, mellan 5 och 6 under första varvet. Ja, det blir spännande att se. Det har ju spruckit upp i alla fall, det kan vi konstatera, bakom ledande Vistrada. Som nu får försöka ta sig om på bästa sätt. Intressant att höra med honom efter loppet nu. För det ska vi ju faktiskt fråga honom om det var någon skillnad på första och andra varvet. Om man tror eventuellt att det här är någonting som påverkar sluttid och sådär. Att man hela tiden måste vara påkopplad och se till så att man inte springer in i någon av de lite långsammare löparna. Det blir frågor som vi skulle vilja ha svar på. I alla fall jag tycker att det ska bli intressant att höra. Ja, i damklassen, hur ser det ut där med varvningar och sådär? Ja, ser någon damlöpare som passerar här utanför
utanför oss. Men här är hon som är snabbast, Hanna Lindholm, Högby. Malin Starfelt var en löpare som vi hade trott på innan. Hon var först på fjärde plats i det här loppet efter 10 kilometer. Starfelt som är 36 år, springer på Run Academy IF. Gjort 1:21:33 på halvmaraton i Göteborg 2018. Sprungit EM i halvmaraton har hon också gjort. Har tvärt emot många andra löpare flyttat från Stockholm, ska vi säga, upp till Östersund. Till Republiken Jämtland. Kommer från Umeå från början, Starfelt. Alltså inte hon som vi ser i bild, utan det är Hanna Lindholm. Men intressant i alla fall, Malin Starfelt flyttade från Stockholm upp till Östersund. Hon satsar där nu på sin löpning. Vi har ju fått passering på Diego Estrada vid 15 kilometer nu. Han passerar på en tid som är 45 minuter 21 sekunder. Så ser det ut för Estrada efter 15 kilometer. Här ser ni honom också. Bra klipp i steget fortsatt. Han blir lite knöligt nu för motorcykeln som följer honom då. Kanske blir trång på vissa ställen, vad vet jag. Han har i alla fall passerat 15 kilometer, Diego Estrada, född 1989. Från Mexiko. Och vid 10 kilometer, ja, då var det ju som så att han hade en ledning på 1 minut och 40 sekunder. Och vid 10 kilometer, då hade Hanna Lindholm, som ni ser i bild nu, en ledning på 52 sekunder. Och ni ser, hon avverkar herrlöpare efter herrlöpare. Lägger hon bakom sig nu. Orkar inte följa henne riktigt. Ja, intressant då. 45:21 var tiden för Estrada vid 15 kilometer. Och vi var ju inne på att eventuellt, jag säger eventuellt eftersom att jag var aningen osäker på den exakthet man eventuellt kan ge i den bedömningen, om det nu var färre löpare eller inte. Det kändes ju som att den hade reducerats klungande bakom den jagande. Men vi vet ju inte med säkerhet, men nu vet vi precis i den här stunden. Då är det så att Kristoffer Lås och Axel Djurberg är tillsammans. Det är en duo på två löpare som just nu är tvåa och trea i det här loppet. Och då var det ju precis som vi var inne på, som så att det var två löpare som var tillsammans. Och då var det ju de vi såg i bild där längs vattnet när vi tyckte vi såg Hässelbylinnet, som man känner igen, det karaktäristiska vitt med lite rött och mörka detaljer på det av ett streck. Ja, Djurberg och Martin Nilsson ifrån IFK Umeå. Martin Nilsson ifrån IFK Umeå. Det var ju en löpare som vi inte pratade så mycket om inför här. Men som nu är med i en strid. Han har ju bland annat varit sjua på Göteborgsvarvet. IFK Umeå-löpare Martin Nilsson. Springer en del orientering också. Nilsson är ju född 1995. En del av kamratskapen i IFK-föreningarna då, Umeå. Ja, och samtidigt som vi ser i täten just nu Hanna Lindholm ifrån Högby, så har vi fått besök här i studion. Så är det. Caroline Högard, välkommen hit. Tack så mycket. Du är flickvän till Diego som leder herrloppet nu. Vad är det för känslor som du har när du ser honom i den här ledningen han har?
Ja, det stämmer mycket bra det här, och jag har precis varit ute på banan och så han vid varvningen där ungefär. Så han skrek på mig, ja, hur långt har jag till bak? Och jag tänkte, jag vet inte riktigt, mellan 30 och en minut, men det har nog växt, så att jag var nog lite fel. Det känns ju såklart jättekul för honom. Vi kan ju säga att luckan för honom ju är 2 minuter och 31 sekunder just nu vid 15 kilometer då, så att det har ju växt ganska rejält för Diego där. Berätta, hur träffades ni? Ja, vi träffades, vi gick båda på college i USA, i Flagstaff, Arizona. Så att jag åkte dit och tränade då, efter high school där, och då var vi på samma team. Så att det var så vi träffades, genom löpningen helt enkelt. Vad kan du säga om Diego som löpare nu? Är det vänta? Tycker du att han sätter som fart från start och liksom får den stora luckan han ändå får redan på de första kilometerna? Ja, men det vi pratade vi lite innan, och han är en sån som inte riktigt vill spekulera för mycket. Det kan vara någon som är snabb och någon som vill hänga på. Han vet, jag sa att nej, men jag ska ta det lite lugnt i början, men det såg inte ut som han gjorde det. Så han avvek lite från planen, men jag tror att jag är inte förvånad, för han har tränat bra liksom, och jag tror han har en bra kapacitet. Den här distansen passar honom ganska bra. Så att jag ser han lite bilder, han ser bra ut liksom, men nej, jag vet att han just värmen är, det är inte värme på det sättet, men jämfört med vad vi har känt de senaste dagarna så tror jag att det var lite det han bara, åh, hoppas det inte känns för varmt, men det finns lite vätskestationer så att de kanske sprayar sig själva lite, jag vet inte om det känns så varmt eller inte. Hur funkar det nu ute för Diego som ändå är sån elitlöpare som han är, men han har ju ett OS i bagaget, han är ju liksom en löpare på bra internationell nivå och sådär. Har han egna vätskelangare med sig eller tar han från stationerna, eller hur funkar det där? På det här loppet så har han inte egna vätskelangare, och det jag tror inte att det är tillåtet på det här loppet. Det är vissa, om man har till exempel mer elitlopp så som ett maraton där det finns en elitgrupp och som ett stort lopp, då har man eliten har egna vätskestationer, och då har man en numrerad, man har sett det liksom kvällen innan, lägger man fram sina vätskor och de liksom körs ut till banan, så att det är ingen som står personligen, utan det finns alltid, och man har sin numrerad flaska och så vidare vanligtvis. Men på detta loppet så är det inga, han har ingen liksom vätska ut med som är stationerad mer än det som finns på. När du då ser honom i bild, ja, nu kommer vi in här på Hanna Lindholm istället då. Men Diego som pinnade på bra där i bild som vi såg, har du någonting om att han eventuellt har tränat lite annorlunda senaste åren? Är det någonting som han medvetet har gjort och gått över och lagt om träning på något sätt, eller hur är det för honom? Jo, men det skulle jag säga. Senaste åren så har han mer gått in på träning av det som då är väldigt populärt i Norden och så vidare, med tröskelträning, mera den han är från USA, amerikanska stilen är mer liksom man kör, och tröskel är inte riktigt i ekvationen på samma sätt. Men här är det, har han gått över lite, jag var väldigt intresserad av det, och jag är ju från Sverige och liksom han har väl hört mycket härifrån, och nu så har han bytt tränare också, så som är väldigt liksom mer mot att träna på tröskelträning och både låg och intensiv, men i liksom mer kontrollerade zoner, och jag tror att det kan ge lite att han börjar känna sig bättre och bättre liksom. Men du, Karolin, du är ju också löpare givetvis, ska vi vidröra det såklart. Tränar ni mycket tillsammans, eller hur blir det för er? Ja, vi tränar väl på samma tider ungefär, men det är inte ofta vi kan springa tillsammans förutom när vi kanske värmer upp. Han springer så mycket fortare än vad jag gör, liksom, även på distans. Men ändå att träna på samma tider, vi har faktiskt samma tränare. Så att vi liksom, det är samma dagar som vi har kört intervallpasset, så det är ändå fördel liksom. Just det. Hur, för din egen del, nu är du funktionär här idag, men vad tänker du om den säsongen som kommer nu då? Men jättekul. Jag är taggad på att det äntligen snart är sommar och bansäsong. Bana är ju med det jag håller på med, så jag ska börja tävla sen i juni. Så att det ser jag fram emot. Just det. Nu har vi ju sett här då Diego i bild här även för tittarna. Vi ser samma bilder som er, ska vi säga. Så att vi såg att han passerade här vid Bärvalhallen, korsningen upp Oxenstiernsgatan där, på väg ner nu Strandvägen och sen in på Djurgården. Det är inte allt så där långt kvar för honom.
Vad tror du, kommer han att vara helt utpumpad eller har han kunnat slå av något sån här på slutet eller? Jag vet inte, det är svårt att se här hur det ser ut för honom. Det är klart att det är ett halvmaraton och jag tror att han pushar. Han är ofta en sån som gillar att ta ut sig, så att jag tror att han har sprungit i 55 dryga minuter där. Jag tror att liksom, alla löpare som tränar eller springer detta idag känner att men det känns i benen nu liksom, och det ska det ju såklart göra, men snart en timmes löpning, så det känns liksom. Hur mycket tror du det känns för Hanna Lindholm som sprang maraton här i måndags? Ja, men precis det behöver ju verkligen kommentera, för att jag så nu när jag liksom kom hit och tänkte oj, hon är här verkligen. Man tänkte lite att kommer hon verkligen dyka upp? Jag menar, i måndags du springer maraton i USA, flyger tillbaks och alltihopa, och sen så såg jag henne här vid varvningen och där ser vi henne, alltså det är riktigt imponerande. Jag tycker det är verkligen starkt att komma hit, och jag menar, hon leder ju med mycket också, så att det är imponerande. Ja, men det blev så både på damsidan och på herrsidan att det var en löpare som var starkare än de andra och sen satte fart. Men nu blir det intressant här, Caroline, ska vi säga, om striden där bakom i herrklassen. Alltså, vi kan ju säga det att det var ju Kristoffer Lås och Axel Djurberg som var tillsammans då. Det kommer ju troligtvis att bli en kamp om andra platsen här. Har du någon koll på någon av de där två eller? Ja, men precis. Jag såg de här, de jobbade bra tillsammans och det ser ut som att de är precis jämte varandra. Så att båda två har hög kapacitet. De gjorde båda bra på premiärmilen. Där drog väl Axel det vassaste strået, tror jag. Men jag tänker att Kristoffer är ganska bra på de här lite längre distanserna, så att det passar honom ganska bra. Axel ska också säga att det är hans premiär faktiskt på halvan. Ja, precis. Nej, jag ska se det. Han var ju trea i premiärmilen då, Axel. När vi läste på honom så är ingen tid alls på halvmara. Han gör alltså premiär här idag. Exakt. Och verkar göra det rätt så bra. Ja, verkligen. Och jag ska säga det. Han sa till mig här innan att det är premiär, förutom att jag har sprungit ett fjäll halvmaraton, tror jag. Jag tror inte att riktigt vi räknar det, eftersom att det inte är samma sak. Så att, absolut, det är han, och han var taggad. Han sa att liksom, vi får se. Det är bara kul att få vara här och träna. Men han så riktigt bra ut, måste jag säga, premiärhalvan i men för någon dryg morgon sen där. Ja. Djurberg alltså, Axel i förnamn, Hässelby, 23 år då. Var ju trea i premiärmilen, gör då premiär i premiärhalvan då som halvmaratonlöpare. Du nämnde ett fjällmaraton och så här, det är lite annorlunda då. Men just nu är man med i striden om andra platsen, får vi förmoda. Ute där på banan i bild nu, Hanna Lindholm ser vi. Hon är också ensam, precis som Diego Estrada i herrklassen. Och vi kan ju säga att det inte är så där långt kvar för honom. Han borde ha passerat 19 kilometer nu i alla fall. Han borde ju vara här någonstans då, där han är på väg in mot målområdet, och vi ser honom i bild just nu. Precis, vi ska se, för jag tänker på den som var näst närmaste Hanna där. Jag fick inte fram de resultaten här, för jag tänkte även se om vi hade någon strid där. Nej, det är ganska så nära nu, mellan ettan och tvåan och trean där, skulle jag säga. Ja, verkligen. Hanna då, Lindholm i en ensam ledning, men Johanna Bäcklund från Run Academy IF och Mikaela Arfedsson från Spårvägen. De skiljer 5 sekunder mellan bara vid passeringen 15 kilometer. Sen en liten större lucka där på nästan 1,15 då, ner till Malin Starfelt från Run Academy. Även hon, Starfelt, som vi pratade om, som flyttade upp till Östersund bland annat. Hon har ju tränat och verkat här nere tidigare, men nu flyttade upp till Norrland, Jämtland, och bedriver satsningen där. Ett val som kanske går emot strömmen lite grann vad gäller löpning, eller? Ja, de flesta flyttar väl liksom så här, Stockholm och Göteborg, va? Det är lite löparstäderna i Sverige. Jag måste man säga till Malin Störfeld där, jag tror, om inte jag misstar mig här, att hon också sprang ett maraton i förra veckan i Manchester, skulle jag vilja påstå. Just det. Ja, så att det sitter nog i kroppen även på henne då i så fall. Så att det är hårda tjejer. Man betar av diverse maraton och så kommer man hit och springer, vilket vi givetvis är väldigt glada för att de är här just. Verkligen. Det är jättekul att se att vi får sån här stor elit på de som är i täten här. Det gör ju hela loppet en helt annan atmosfär. Absolut, och det ger ju lite chansglans till det här med fina tider och sådär. Men vi ska säga att det pågår ju ett SM på 10 km i Ystad också samtidigt. Men ändå, med det här startfältet som vi har här, så är inte så illa pinkat ändå för just tävlingarna här. Kul! Jättekul! De kommer ju upp på en timme precis där nu, ser jag. Så att
Nu är det inte långt kvar för Diego i alla fall, som är i täten fortfarande. Nej, och målet är här nere vid Biskopsudden, precis där, precis där vi står faktiskt med vår studio. Så att han kommer att komma in i området, vika runt här och sen kommer han att korsa mållinjen som segrare då. Det är precis bakom oss här, det ser ni inte bild just nu, men bakom oss så har vi alltså målportalen där Diego Estrada kommer att korsa mållinjen som segrare, och där passerar han 20 kilometer också. Han gör ju det i tät och som vinnare då, givetvis. Han har en tid på 1:00:30 på 20 kilometer. Då är han ju på väg mot mål här då alldeles strax. Ja, det tycker jag är väldigt bra tid. Det är ju inte en helt flack bana, är det inte. Det är ju fantastiskt fin bana att springa på. Det är ju här ute på Djurgården, det är ju, miljön är ju helt amazing skulle jag säga. Men det är klart att det är ju inte en sån här supersnabb bana, så att man förväntar inte sig några rekordtider jämfört med vad de har gjort tidigare. Men det kanske kan bli en rekordtid för tävlingen, det vet jag inte. Ja, vi kan ju titta till hur det var förra året. Då hade vi ju en segrare på här sidan då, Ebbatolo Challa. Han hade 1:06:52 förra året då på premiärhalvan, och det ska man kunna ta. Ja, men det han ser bra ut. Det här, det tror jag verkligen, och Ebba är ju inte en dålig lappare, så att det säger också en del att det är ett bra lopp för han idag. Jag ser han kollar ner på sin klocka en hel del här, så att jag tror att han kanske har något i tanken så här att han vill ta någon speciell tid och spurta i mål här, så att han ger nog det han har nu. Och som sagt, efter 20 kilometer så känns inte benen jättesmooth liksom, utan det känner väl alla löparna som är ute där nu att det börjar tusen rätt lite grann, va? Det kan jag absolut tänka mig. Och snabbast av de som är där ute, det är ju just Diego Estrada som är på väg in här. Vi kan säga att damklassen vanns förra året av Hanna Lindholm även då. 1:14:47 var tiden på henne då. En utklassningsseger, tvåan Liselott Hellsten. Spårvägen över 6 minuter efter i loppet då förra året. Vi kan ju säga att Lindholm är i en betryggande ledning nu också då i årets lopp, så att det blir spännande att se var hon landar tidsmässigt också. Hanna Lindholm, som ju är en av de mest rutinerade löparna kanske som vi har, väldigt duktig, många SM-medaljer i bagaget. Vad har du att säga om henne? Ja, alltså verkligen. Hanna är ju fantastiskt duktig löpare, och med henne, jag vet att det är många som pratar om det, att hon tävlar väldigt frekvent, och det gör hon verkligen, och det är många som inte klarar av det, men hon har liksom en både kropp och huvud som liksom orkar av att, ja, man reser och så kör man igen, så det är riktigt tuff tjej det där, med väldigt många hög kapacitet. Det känns även som att hon har en väldigt hög lägsta nivå liksom, att det är inte ofta man ser henne vägga på något sätt, utan det brukar liksom vara hög kvalitet. Ja, men framförallt så har vi en löpare på väg mot mål. Ni ser honom i bild här. Han kommer att vinna den andra upplagan utav premiärhalvan här på Södra Djurgården. Start och mål, Biskopsudden. Vi ser honom vika in här mot Diego Estrada, 33 år. OS-löpare för Mexiko i London 2012. Nu viker han in här för att korsa mållinjen. Han kommer att vinna premiärhalvan i år. Han kommer också sätta nytt rekord, eftersom att han är ju betydligt snabbare än förra årets segrare. Han går i mål där, och vi ska få upp den exakta tiden alldeles strax för Diego här. Den är så mycket som 1:03:41. Vad säger du om det, Karin? Ja, men det där tycker jag är riktigt bra. Alltså det är, ja, 3 minuter snabbare än fjolårets vinnare, som också är en jätteduktig löpare. Och jag tror han kommer att vara riktigt nöjd med det här, för att 63 för helt för sig själv. Han var ju för sig själv redan från början. Han har ju springit snabbare än så, men detta är inte en jättesnabb bana. Så att absolut ett jättebra lopp, skulle jag säga. Ja, det får man ju verkligen säga då. Estrada, han blir premiärhalvans andra segrare i ordningen då. Det är ju andra året som han genomför det här loppet. Vi var inne på det. Det var ju en intressant strid om andra platsen, och de är fortfarande tillsammans vid 20 kilometer. Kristoffer Lås och Axel Djurberg.
De borde vara på väg in mot mål här alldeles strax. De var ju 3 minuter 38 sekunder efter Diego vid 20 kilometer. Så att de är ett litet tag då. Och då kan det bli en stor strid, Caroline. Ja, absolut. De är precis sida vid sida som vi ser där i tiden. Så det är ju jätteroligt. Och de kan ju verkligen jobba tillsammans och kanske ta lite fart åt varandra. Jag vet inte, det är inte så mycket vind idag. Men ibland när det är ute vid udden liksom, att man kan hjälpa varandra lite och ta lite vind för den andra. Så att jag tror att de jobbar bra ihop där. Men sen när man väl kommer in mot mål så är man ju inte bästa vänner längre, utan då kanske man vill dra det längsta strået ändå, skulle jag tippa. Det tippar jag också på, så att vi får förmoda att vi får se en rejäl strid här, en riktig urladdning på slutet då från de här två löparna då, Lås och Djurberg, samtidigt som Martin Nilsson ifrån IFK Umeå har passerat vid 20 kilometer också. Han är då 4 minuter 15 sekunder efter Diego Estrada. I bild ser ni Hanna Lindholm på väg ner för Strandvägen strax efter korsningen Oxenstiernsgatan vid Bärvalhallen och TV-huset. Och hon ska ner då mot Strandvägen här och sen vika över precis som de har gjort tidigare och som Diego gjorde alldeles nyss då, in mot Rosendalsvägen och sen ner här då mot Biskopsudden som är start- och målplats. En välfylld start- och målplats i finvädret. Härligt. Ja, det känns som att just tack vare det här fina vädret så dök nog lite extra folk upp och hejade längs med banan. Jag såg en hel del folk där ute faktiskt. Och som ni ser i bild nu, det är ju packat här på gatorna, så det är nog en härlig känsla för löparna. Ja, det kan jag tänka mig. Hur mycket betyder det där att man har folk som kollar och hejar liksom när man är ute? Vad betyder det som löpare? Ja, men det betyder ju väldigt mycket. Alltså jag kan tänka mig framförallt nu andra halvan av loppet. Att man känner att någon hejar på en och det kan vara liksom någon som bara skriker på en. Så att det betyder mycket och man får lite extra energi där mot slutet. För nu kan jag tänka mig här, vi ser Hanna. Hon har ju sprungit en bra bit nu så att det börjar kännas för henne. Helt klart, men hon ser väldigt bra ut måste jag säga. Det ser ändå väldigt lätt ut. Så att hon har det här under kontroll. Diego Estrada har kommit till vår studio här. Får vi samsas på den här lilla ytan. Diego, först och främst... ett stort grattis till dig. Vill du att vi tar det på engelska, eller? English? Yeah. First, congratulations to the victory. Thank you, thank you. It was a nice race, just a little warm towards the end. Yeah. Can you tell us about the race? Well, it was fun, and I talked to the guys before. We were thinking like 305s, but then I started, and nobody wanted to go, but then I realized it's because I was feeling good. So I wasn't pushing. I was like three flats just felt easy. And I know me that if I slow down, it's not going to come back easy. So I kept going, and I opened 20 meters immediately and I was just like, well, I'll let them catch me if they can. Här ser ni att det är en spurtstrid mellan de här två. Det är Hässelby-löparen som är först in i mål. Så är det absolut. Det är Axel Djurberg som tar andra platsen då före Kristoffer Lås. Axel Djurberg tvåa i loppet efter Diego som är här. Diego, were you surprised during the start of the race that you had that big distance to the others? I wouldn't say I was surprised because the pace with the super shoes is basically what I do for like thresholds all the time, and we do that like 5 times a week. So this was normal, but I was surprised once I hit 15K where I was just kept telling myself to keep bouncing and not push, but I was never pushing. I was overheating, but I wasn't pushing. So yes, towards the end is when I was shocked how good I felt. At the beginning, like it's expected, it's too early. And if we're looking forward to the season here, what do you expect from this season 23? Honestly, nothing. I just want to get in shape. I think it's a whole year of building with my new coach, with Janne, and we're just taking it easy. We're learning as we go. Him and I are learning what I can do just because I'm not used to testing as frequent as he is. So we're learning as we go, and then next year we'll decide. And we wish you good luck in the future, Diego. Thank you, and happy running, everybody in Sweden. I love it. It's awesome. En hälsning från Diego Estrada som vann det här loppet. Och han gjorde det med en marginal då, vi sitter ner i datorn här, en marginal på 4 minuter blankt ner till Kristoffer Lås och Axel Djurberg som visserligen står på samma sekund, men visst var det väl Hässelby-löparen som var först? Ja, precis. Vi blev ju lite... De kom så fort här. Man tänkte, oj, oj, oj. Men det såg ut som att Axel tog det längsta strået idag. Och det blev ju en riktig spurtstrid. Liksom, sista, om man tänker att man springer ett helt halvmaraton så var det in på sista 30 meterna kanske.
Ja, nej, men det där var en strid som vi är glada att de bjöd upp till. Axel Djurberg och Kristoffer Lås då. Vi ska väl försöka särskilja dem, men i alla fall känslan var att Axel Djurberg från Hässelby var först över linjen. Det kommer inte vara något snack om sak vem som är först över linjen i damernas lopp. Vi ser henne i bild här just nu. Segermarginalen var 4 minuter för Diego Estrada i det här loppet. Frågan är vad vi får då på damsidan. Det var ju en rätt så rejäl differens även där. Det var ju i alla fall en minut ner till Johanna Bäcklund vid 15 kilometer då. Och Hanna Lindholm i bild just nu på väg in mot loppet där du säger att hon är en riktig hårding. Hon klarar av att tävla mycket. Och det där är ju, kan jag tänka mig, att skilja sig lite grann mellan löpare, alltså från löpare till löpare, hur mycket man pallar under en säsong. Eller hur funkar det här egentligen? Det skulle jag säga, väldigt individuellt. Jag tror att en hel del liksom vill, ja, men om man tävlar väldigt mycket, speciellt på de här distanserna som är så krävande och längre distanser, att man vill se till att hålla sig skadefri, och det är det som kan vara ställa till lite problem för en hel del. Men han har ju bevisat att för henne så är inte det en faktor i samma utsträckning. Sen så har ju alla det, man måste lägga liksom på en bra nivå. Men hon har hittat det som funkar för henne, och hon levererar ju liksom i princip alltid när hon ställer upp. Så att jag tänker att alla får hitta det man själv individuellt liksom, för löpare till löpare. I bild såg ni Martin Svanborg ifrån Bromma gå in på en femte plats i herrklassen. Sexan fick vi också in där, och du kanske kan uttala det här efternamnet bättre än vad jag kunde. Jag stakade mig rejält här. Är det månne ett brittiskt klingande namn, eller, för jag läser det som Noah Brautigam, men det ska man nog inte göra. Nu ställer du mig på jag vet inte, Noah. Jag tänker på H-et. Noah Brautigam kanske. Det där känns vad tror du att det är ifrån då? En gissning liksom. Ja, men, tyst, eller? Ja, eventuellt, men jag tänker på Noah med H. Det skulle kunna vara någonting som går mot ett brittiskt håll också, jag vet inte. Det är någonting som vi borde ta reda på egentligen här senare under dagen. Men vi har ytterligare målgångar här, och det bara rullar på här. Vi är fortfarande inne på de bästa löparna, topp 10 i herrklassen. Och nu ser vi Hanna där, ja. Hon kommer svänga runt där och har väl inte allt för långt kvar, skulle jag säga. Det har gått 72 minuter nu då. Absolut, och hon är på väg in mot målområdet här. Vi ser att underlaget just nu är det grus? Ja, vi ser det väl grus just nu, Caroline. Ja, nu är de på grus längs med udden där, skulle jag tippa. Så att det går ju såklart lättare om man får ha asfalt. Det är ju på de här distanserna så svarar ju skorna på ett lite annat sätt om man är på asfalt, såklart. Samtidigt som vi får in löpare i herrklassen här, vi ska bara ta in dem innan vi jobbar in damsegradinnan här. Martin Svanborg sa vi, Noah Brautigam in som sexa. Niklas Norman, Drift Running Club, har gått in som sjua också. Och sen såg jag ett blått linne där, och det är lite fördröjning på de här resultaten som vi får upp i datorn. För att det där var ju en Enköpingslöpare bland annat som vi såg. Det var Lukas Segersten, född 2000, in som åttonde löpare. Dove Brissell, OK Ravinen, in som nia. Och sen hade vi Henrik Skog, Spårvägen, in som tionde löpare. Det var topp 10 då i herrklassen. Men i damklassen väntar vi fortfarande på första dam, och ni ser henne i bild här. Hanna Lindholm. Där passerar hon precis 20 kilometer, så att hon kommer strax att vi ska kunna kanske se henne. Ja, men det ska vi kunna göra här. Hon passerar på tiden 1:13:20 då. Skulle säga det är bra fart på henne här. Hon ser fortfarande ett bra steg, tycker jag, och ser. Men nog får hon väl svårt att slå sin egen tid på 1:14:47 ifrån förra året, eller? Ja, det blir ju det kanske blir på håret här då, för det är ju ändå en liten bit kvar, så att då får hon sätta på en riktig spurt om hon ska klara det. Men det kanske är något liknande, skulle jag tippa. Ja, hon har ju 45 sekunder på sig nu då, så då måste hon ju öka rejält här. Som sagt, hon kommer att vinna. Hon kommer nog inte att rå på sin egen tid från förra året på 1:14:47. Men hon kommer att vinna. Nyss hemkommen ifrån USA och maraton. Det är imponerande. Ja, och jag kan tänka mig för hennes del att jag skulle gissa på att hon kanske inte gick in med att springa
för att springa på tid, utan att hon ville verkligen komma hit och få in ett lopp och ta vinsten, skulle jag gissa på att det var hennes mål liksom för dagen. Vinsten säger du, och det är ju intressant då, för i den här touren som vi har så genererar du lite olika summor vinsten i de olika loppen. I premiärhallen idag är det 10 000 kronor då till segraren både i dam- och herrklassen. Det är lika då givetvis för både dam och herr. Vad betyder det för löpare att kunna springa sådana här lopp och vara med i en tour där det är summor som delas ut ändå? Ja, men det är alltså, tycker jag, väldigt roligt att de gör en sån här satsning från Adidas och från hela det här arrangemanget som de gör. Jag tycker att det betyder väldigt mycket för löpare, för att det är ju en sport som de flesta vet att det är liksom inga stora summor pengar man tjänar, även om man är den absoluta toppeliten i Sverige och även generellt sett. Så att kunna ha den här extra pengen och potten, det spelar stor roll, och jag tror att det är för löparna. Det är lite extra cash liksom. Det behövs när man kämpar så hårt som de gör här ute. I herrklassen har vi fått in fler löpare. Erik Ljungar, Johannes Håvin som 12, Filip Grundström, Keep Up 13, Filip Seveling, Fredrik Hov som 14, Axel Strålin Göteborg 15. Adelegen Sevdu ifrån Keep Up RC som 16 löpare. Och nu ser vi att Hanna Lindholm är på väg in mot området här, och jag tror stadionspiken snappar upp det här också, så det lär höras när Lindholm kommer in då för målgång. Hon tar ju alltså sin andra seger då på lika många försök här på premiärhalvan, andra året som den här tävlingen körs. Vad säger de henne? Nej, men det ser riktigt kul. Hon, som sagt, som vi pratade om innan, jag tror att tiden inte var kanske det av hennes intresse idag. Hon tar hem en vinst här efter att ha, ja, men som vi har nämnt, tävlat tidigare i veckan här. Så att jag tror att hon kommer vara jättenöjd med det här och tycker att det är en riktig tuffing där ute som tar vinsten hem idag. 43-åriga Hanna Lindholm vunnit Stockholm halvmaraton förra året. Hon har varit på EM och VM i maraton. Var ju bästa svenska då på halvmaran i Eugene på VM förra året. En 24:e plats där. Hamburg maraton 2019, 2:29:35, och det var den näst snabbaste tiden i svensk löparhistoria på damsidan. Andra sidan efter Isabella Andersson, och nu hör ni på publiken att de är på väg in här. Här kommer hon alltså, Hanna Lindholm kommer att vinna premiärhalvan för andra året i rad. Hon har totalt 9 SM-tecken, varav 2 guld i bagaget. Nu tar hon också en seger för andra gången på lika många försök här på Djurgården. Damsegrarinnan heter, inte helt oväntat, Hanna Lindholm. Ja, riktigt härligt. Hon såg glad ut här när hon passerade, så jag tror att det var en skön känsla hon hade när hon korsade mållinjen här. Och vi kan ju också nämna att vid 20 kilometer så hade vi samma, det ser inte ut som att det ändrat så mycket här i vår ranking. Johanna Bäcklund som 2 och Mikaela Alfredsson som nummer 3 är ranking vid 20. Precis, och då har de ju tappat, för de var ju i paritet. Det skilde väl en 5 sekunder mellan Bäcklund och Alfredsson där tidigare vid 15, men nu är det mindre. Hon är på väg mot mål redan nu. Johanna Bäcklund ifrån Run Academy IF, och det blir ju andra tjej då i den här, andra tjej då som precis gick i mål där, som ni såg i blått linne. Hon missade premiärmilen, har representerat Sverige. Det var lite frågetecken sa vissa kunniga inför, men det visade hon att det inte var. Här kommer ytterligare löpare in, och där ser jag väl en damlöpare. Visst är det så? Det blir tredje dam som är på väg in här nu. Så är det ju. Där var Mikaela i mål då. Så jag måste ändå säga att Johanna tog in lite där på slutet, för jag tror det var en minut vid 15 kilometer. Så att hon la på lite extra där, hade lite krut kvar i benen sista kilometrarna. Hon tog in på ledarinnan Lindholm in mot mål där då. I mål skiljer det 46 sekunder bara. 46 sekunder skiljer det i mål. Och på tredje plats har Mikaela Alfredsson spårvägen. Tredje löpare in i mål. Ni ser henne i blå överdel här. Vit keps. Det är dagens 3:a. Ja, men riktigt bra jobbat för allihopa här, och de ser, tycker alla så väldigt glada när de kommer i mål. Det kanske man känner när man har sprungit en halvmaraton, att äntligen så ser mållinjen, men det ser ut som att de
alla hade ett bra lopp tycker jag hittills. Ja, nej, många glada miner och det är svårt att, att inte vara på bra humör i ett sånt här, en sån här dag, i sånt här väder och med den här stämningen som är jättehärlig här ute. Alla bidrar, det är funktionärer, det är tv-kameror, det är speaker, det är löpare, det är så många publiken längs strandvägen. Så att allt det här tillsammans blir ju en bra dag att minnas. Det skulle jag verkligen säga. Det är ett väldigt bra arrangemang det här. Och, som du säger, det är bra tryck här inne och musik och folk som hejar. Så att, det här är nog ett lopp som jag tror kommer finnas kvar många år framöver, känns det som. Nu har vi fått besök här, eller vi kommer att få besök i studion. Det här är dagens segrarinna som kommer in här. Välkommen in! Ställ dig här. Jaha. Kom lite närmare du. Här. Jaha, Hanna. Hur känns det så här direkt efter? Det var väldigt varmt idag och jag visste att det skulle bli jobbigt eftersom jag sprang Boston Marathon för 5 dagar sedan. Så att liksom i första backen så kände jag redan hur det liksom drog i låren. Ja, men ta och berätta om det. Du kommer från USA, Boston Marathon har du sprungit. Och så kommer du hit och så gör du ett halvmaraton. Hur tänker man då, höll jag på att säga? Nej, jag vet inte. Det var faktiskt en ny variant för mig. Jag har inte sprungit en halvmaraton så tätt efter en mara förut. Men jag tänkte att jag skulle plocka poäng i touren liksom, så att jag hoppades att jag inte skulle behöva springa så fort idag. Men sen öppnade jag lite för onödigt hårt, tror jag. Ja, men berätta om loppet då. Ta oss igenom från start. Hur var det för dig? Nej, men alltså det kändes ganska bra från början. Jag tyckte jag hade en ganska lagom fart, men sen så märkte man ju liksom att solen tog ganska mycket. Och när jag hörde att jag hade typ 1 minuts ledning, så då slog jag av på takten liksom, så att det blev lite mer bekvämt, så att det springer sönder mig. Det är andra gången du vinner här nu. Hur är det? Vad har du att säga om hela det som är premiärhalvan här? Det är en superfin bana. Det känns som att det var mycket mer folk nu än förra året. Det var ju mycket kallare då också. Och så var det väl premiäråret också. Jag gillar loppet jättemycket. Det är kul att springa i Stockholm också när alla känner igen den. Du, jag måste ändå fråga här då, på andra varvet så var det ju, nu började du varva massa löpare då. Var det jobbigt mentalt att försöka vara påkopplad hela tiden och springa zigzag, eller hur funkar det? Nej, jag tyckte det funkade mycket bättre år när det var en motorcykel. Förra året så var det bara en cyklist och då fick de ju klinga med klockan och då kändes det som det var lite farligare att man sprang in i folk. Men i år var det inget problem och folk höll till höger faktiskt. Du, nu kommer ju en sommar här, en säsong som väntar. Vad tänker du och vad har du för förväntningar på dig själv inför årets säsong? Här närmast är det Göteborgsvarvet och Stockholm Marathon som är fokus på. Så får jag ta hösten sen. Men absolut Stockholm Marathon och SM-guld siktar jag på. Du, då får vi önska dig stort lycka till med det. Tack. Ja, Hanna Lindholm alltså, dagens segrarinna. Och hon berättade själv att hon slog av lite på takten. Kanske som du var inne på där innan hon kom in och berättade själv. Att hon kanske inte gick alldeles för fullt. Nej, men precis. Och det var det man kunde tänka. Hon hade en stor ledning och det fanns ingen anledning att pusha liksom, allt hon kunde in i mål. Utan hon kunde ta det lite lugnare in. Men som hon sa, hon gick ut ganska hårt. Så att hon liksom la vinsten redan tidigt. Och en riktig hårding som vi var inne på där, hon sprang alltså Boston Marathon då och medgav ju att det kändes lite redan i första backen att hon har sprungit Boston Marathon då. Hur hade du känt om du hade gjort det, tror du? Ja du, jag tror inte att det hade varit möjligt för mig att springa idag. Jag skulle säga att det tar ju på benen, du vet. Ett maraton är ändå man är ute på benen många minuter. Det är många kilometer, så att det är inte konstigt om hon kände att det var lite trött i benen. Men hon tog ju upp en riktigt bra fart direkt i början där och kunde slå på takten mot slutet. Så att hon avgjorde det riktigt tidigt och hade bra lopp. Hon gjorde det som behövdes idag, alltså Hanna Lindholm som vann. Hon gjorde det i överlägsen stil då, i damklassen. Vi kan ju säga att det har ju rullat in fler målgångar här av Malin Starfelt på en fjärde plats. Julia Rasmusson Roslagen på en femte. Rebecca Axelsson sjätte löpare, keep up även på henne, liksom Annika Andersson, keep up RC på en sjunde plats då. Det är de 7 damer som har gått i mål här. Vad har du att säga om den kompott av löpare som följer efter Lindholm då? Ja, men precis. Det är ju bra klass på
på löparna här, hela topp 7 som vi ser nu. Ja, nu kommer några till här. Veronica nummer 9 och Pernilla nummer 8 och nummer 9 här har trillat in. Nej, men det är bra klass och man ser ju här att det var bara 46 sekunder Johanna efter vinnaren då Hanna, och sen har vi en 80 sekunder ner, så att det är inte jättestora skillnader, och de har ändå gjort ett bra lopp allihopa här. Det har de, men allra bäst gick det för Hanna Lindholm som tog hem loppet. En 17.25 sluttiden på henne. På här sidan Diego Estrada segrade på 1.03.41. Han var snabbare än förra årets segrare. Ny bästa tid i det här loppet som bara är i sin linda. Det är alltså andra upplagan då. Tittar vi framåt här då, Caroline, så det här var ju den andra deltävlingen i den här Adidas Adizero Running Tour 2023. Sen följer ju det stora loppet Stockholm Marathon den 3 juni, och sen avslutar man med Ramble Stockholm halvmaraton senare då i september. Vi pratade om det, att det var prispengar och så vidare med inblandat i det här, vilket förhöjer stämningen och förhöjer motivationen givetvis då för löparna som springer. Vad tror du att den här touren betyder? Att man har fyra deltävlingar där man vet att det finns bra grejer i potten. Vad betyder det som löpare? Ja, men precis. Jag tänker, Hanna var ju inne på det precis här lite. Hon bara, jo, men jag ville komma hit och ta några poäng. Så att jag tänker att det drar ju mycket av elitlöparna att då man blir mer intresserad av att vara med i alla fyra. Inte bara en eller den andra. Utan jag tänker att det drar en hel del, och för idrottarna själva. Det finns ju en pott då, som sagt, efter att man får in de här poängen efter fyra stycken. Det finns ju en högre pott då, så att det finns pengar i varje lopp. Och sen så finns det toren totalt. Då. Så det finns en hel del pengar att tjäna in, och jag tänker att det blir en liten win-win. Löparna får ju såklart chansen att tjäna lite extra pengar, men även loppen då får eliten, för så här, vill ju väldigt gärna dyka upp. Och jag kan tänka mig att det var många som är nere i Ystad idag och kör SM-bilen som var lite såhär, ja, jag ville ta lite pengar på premiärbilen. Så att. Och då är det 40 000 kronor då till totalsegraren i toren, 10 000 till segraren i dagens lopp. Och det är ju lika då på både dam- och herrsidan givetvis. Så är det. Och det pågår målgångar här bakom oss. Målrakan är ju precis här som ni ser. Nu börjar det ju rulla på, det är tätare. Där kommer Anders, va? Visst var det? Sakai var där. Ja, Sakai gick i mål där. Anders Alkaj, som ju är den senaste svensken att vinna Stockholm Marathon 2001, gjorde han det. Och är ju en stor löpare, har ju deltagit vid internationella mästerskap och sådär. Salkai alltså, Anders, välkänt namn i den här branschen, och är ju med och håller lite trådar även här idag. Målgång på honom just nu. Ja, och jag pratade med han lite innan loppet här, och han skulle springa idag för att han skulle hjälpa sin tjej. Som hans, jag vet inte vad hon siktade på, men hans lilla dotter som skulle springa. Och han sa väl att jo, men jag ska försöka hjälpa henne i alla fall, om han skulle farthålla eller om han skulle hålla i att bara springa med henne, så att hon hade en bra... Det var Smilla som skulle springa idag, ja, exakt. Och hon fick ju in en faktiskt riktigt bra tid där. På 12:e plats kom hon, så att det gick nog vägen då som han hade planerat. Smilla Salkai, dotter till Anders Salkai då, född 2001, Spårvägen i klubbtillhörigheten. Hon är 9 minuter 39 sekunder efter segrande Lindholm då, tiden 1.27.03. Och där ser ni en ensam parvel på prispallen. Den kommer ju att brukas sen för de som var etta, tvåa och trea i loppet då. Som redan har varit här hos oss, segrarna i båda klasserna. Ja, men det här är propaganda för sporten löpning, det kan man verkligen säga, en sån här dag i sånt här väder. Och vi kan ju nu om ett litet tag lägga den andra upplagan utav premiärhalvan till handlingarna och historieböckerna. Segrarna heter Hanna Lindholm och Diego Estrada. Mikaela Arvidsson, 1.18.45 fick vi där. Där har vi henne. Ge en liten applåd i sina jubel. Mikaela Arvidsson. Och där ser vi prispallen här för kvinnor.
Som vi sa, det Mikael Alfredsson som kom på tredje plats. Tid på 1:18:45. Ja, och på andra platsen då så kom Ran Academies Johanna Bäcklund. Tiden 1:18:10 var i 46 sekunder och plockade på Hanna Lindholm på slutet. Lindholm som kanske slog av lite grann, visserligen, men differensen blev bara 46 sekunder till slut. Ja, men precis, att det var ett riktigt bra lopp från henne också, men hon har aldrig någon riktig vittring, så att det var aldrig någon fara för Hanna Dora, men hon kom närmare lite mot slutet, absolut. Men 10 000 kronor rikare och stärker sina aktier i totala toren också gör hon. Hanna Lindholm uppe på prispallen där, vinner på 1:17:25. Ja, men nu har hon väl tagit ett litet grepp om denna toren skulle jag ändå säga, eftersom att hon också nämnde här nu då att hon siktar på Stockholm Marathon. Ja, men precis, det gör hon ju, och då har hon ju fina chanser att stärka sina aktier i den totala toren där sammandraget. Liksom en man som du nog känner ganska väl, Diego Estrada. Han vann ju premiärmilen också och har ju verkligen kopplat ett grepp då om totalen. Ja, men precis. Det gäller ju då att ta poäng på varje här, och Diego kommer dock inte springa Stockholm Marathon. Så att där öppnar vi lite att någon annan kan ta lite extra poäng, men sen kanske tillbaks till det som avslutar då senare i år på halvmaraton igen. Då får vi se om han är tillbaks, och då det räcker ju kanske med att vinna tre, men det vet man ju inte. Diego som pratar om att just nu handlar det bara om att tugga på, jobba på, han sa det. Inga större förväntningar, inget som man vill säga till mig i alla fall. Sen lurar väl jag på att han kanske har någonting, någon målsättning själv och sådär, som man kanske inte delar med sig av. Men han vinner här idag i alla fall, men kommer inte att springa då Stockholm Marathon. Nej, men precis. Så att han har greppet om det nu, men sen så får vi se. Kan ju vara att David springer Stockholm Marathon, skulle jag kunna tänka mig. Och han var ju tvåa på premiärmilen, så att han kanske kan ta in några poäng där. Han är ju inte med oss idag, han är ju nere i Ystad. David Nilsson pratar vi om då alltså. Nere på SM 10 km i Ystad. Jag tyckte jag såg Anders Chalkai springa förbi här. Här är Anders. Har du någon minut eller? Har du någon minut att komma in i sändningen? Givetvis. Vi gör plats då. Du får ställa dig här, Anders. Jaha, vi pratade inför loppet här. Nu har du avverkat den här premiärhalvan. Hur var det? Ja, men det var fantastiskt bra stämning, det är en vacker bana, lite utmanande, och värmen känner man, den kom ju på efterhand, men bara positivt egentligen att säga, så att jag hade en bra dag och det är skönt. Caroline här berättade att du var lite farthåll, du sprang tillsammans med din dotter, berätta om det. Ja, precis, nej, men hon ville ha lite sällskap, jag hade lovat om mina ben, jag sprang i Boston Marathon i måndags, så jag sa om mina ben var okej så skulle jag försöka vara med, och hon siktade på 1:30, så vi hade 1:27. Så att nu är vi nöjda och glada allihop. Och vad har du att säga om helheten idag? Arrangemanget, stämningen, publiken? Berätta. Nej, men det var ju inga. Alltså, det här arrangemanget, alltså organisationen, maratongruppen är ju grymma på att göra event. Och det var egentligen superbra hela vägen. Och jag tycker också det här när man varvar löpar, så att det funkade väldigt bra. Att man hade... vad ska jag säga, att det blev en delning, så det var aldrig trångt tyckte jag, utan och positiv stämning, man hejade på dem man sprang om och de hejade tillbaka och sådär, så det var kul. Nu är det dags för prisutdelning då i herrklassen. Vi tackar dig Anders för att du kom hit, och vi ser om vi kan få någon bild ifrån den prisutdelningen som pågår där bakom oss, och där har vi den, ja. Och på tredje plats Kristoffer Lås, Keep Up RC. Blir det trea idag? Tiden 1:07:42. Ja, det blev bara en sekunds skillnad där. Det var en riktig strid mellan trean och tvåan här. Ja, och tvåan ser ni här, Hasselbys Axel Djurberg, som gör premiär på en på distansen som är halvmaraton. Han har sprungit i fjällen tidigare och sådär, men här är den första riktiga premiären då på halvmaraton. Han pallade väl med det ganska bra kan vi väl säga. Ja, men riktigt imponerande faktiskt. Han är riktigt bra lopp. Han är i bra fas tror jag för barnsäsongen. 4 minuter var marginalen upp till mannen som ni ser där i svart med brillorna på huvudet. Det där är dagens segrare, Diego Estrada. Amerikanen, han vinner alltså med 4 minuter. 1:03:41 är segertiden för honom.
Ja, så det var grymt jobbat för de här killarna, och vi kan se då att vi såg att Axel och Kristoffer kunde hjälpas åt längs med vägen och hade en bra runda där, och Diego sa ju till oss där att han kände sig riktigt bra. Han var förvånad över att benen kändes bra, så jag tror att alla är glada idag. 10 000 kronor rikare är han då. Diego Estrada, Axel Djurberg får 6 000 kronor, 4 000 kronor till Kristoffer Lås ifrån Keep Up. Så är det. Och har du några summerande ord om den här dagen i sin helhet? Hur har det varit att vara här? Det var jättekul att vara här, och det är svårt att inte prata om att vädret är så härligt, men det är ju faktiskt det nu när vi har varit i vinter, det skulle jag nästan vilja säga i en stor del av senaste morgonen, så är det ju jättehärligt att få vara ute här idag, och alla löpare verkar ha haft en riktigt härlig dag, och det har varit mycket publik, så att jag skulle vilja säga att det har varit en riktigt kul dag att vara här idag. Ja, Anders Salkai var ju inne på det också, att det var sån härlig stämning just runt banan med att löpare hejade på varandra, och det såg vi ju faktiskt när Diego passerade innan på slutet, så applåderade de ju honom, alltså motionärerna där bakom också, så att det såg ut att vara en härlig stämning där ute, och jag kan tänka mig att man får en liten boost av det också. Ja, men det är verkligen speciellt i så här lite längre lopp där man det är lätt att på några delar av loppen kanske man det nästan blir att man blir lite liksom mer ensam i vissa partier, och då om det finns lite folk som härjar på, så ger det ju väldigt mycket härlig motivation, och det är mycket, det tror jag. Sen senare då under säsongen så är det ju Stockholm Marathon som är nästa tävling då. Och den går ju då här i Stockholm givetvis då, som alltid den 3 juni är det. Och sen Ramble Stockholm halvmaraton den 9 september. Kommer du själv vara med i någon av de här tävlingarna eller? Nej, det har jag inte i planeringen, utan för mig så blir det att satsa på barnsäsongen, så lite kortare distanser, men det är absolut att jag kanske kommer vara med och heja och kolla på i alla fall, för det är väldigt roligt. Då kanske vi får se dig framöver då, även vid sidan av. Kanske dyker upp i någon sändning framöver också, det vet man aldrig, eller? Nej, om ni tar tillbaka mig så kanske jag dyker upp där. Ja, och det jag vill säga, jag tyckte det var, har funkat jättebra det här. Jättebra att kunna få en sidekick så att man slipper höra samma stämma hela tiden. För er som sitter och tittar också. Så är det. Caroline, du ska framförallt få lycka till med din egen säsong. Och stort tack för att du var med här idag. Tusen tack, jätteroligt att vara med. Och vi har alltså bevittnat då den andra upplagan utav premiärhalvan, Adidas premiärhalvan, Biskopsudden, Södra Djurgården har platsen varit för er. Jag heter Oskar Danielsson från, och med mig har jag haft Caroline Högard som har förgyllt studiotiden här. Stort tack för att ni har varit med under den här livesändningen, och vi säger väl på återseende, det återstår ju 2 tävlingar utav den här touren. Vi säger på återseende och tack för idag. Tack. Bra.